Jag är i Guatemala just nu och det är helt fantastiskt att se vad Gud gör här. För några år sedan var det här landet allt annat än ett land som brann för väckelse. Men nu på den här konferensen jag har talat har tiotusentals ungdomar kommit hit. Och man har fått lov att bygga en kyrka som är en av de fem största i världen för att kunna hålla den här enorma väckelsen. Och tänk att du och jag får vara med och ge av det som Herren har givit oss in i det som händer här. Det är helt och hållet makalöst. Och hur var det nu man sa Jesus är Herre på spanska? Jesus är Señor! Muchísimas gracias.